Jag vill inte ha spenat, jag vill ha korv! För att köpa lite korv. Står där ibland hyllorna och fattar någon. För det finns så många, vet ej vad jag ska ha. Vissa är så stora, men alla gör mig glad. Den tycker jag är god. Jag ber om 2 kilo. Sen såg jag att kassörskan log. Hon sa gillar du korv? Jag svarar henne ja. Sen sa hon vill du hänga med på ett korvkalas. Bara massa korv. Jag tror jag är i himmelen. So good, let's get it on.